Buzz Awards. Men du, en sur kela. Ja, men alltså, vi sa vi är trevligt. Ja. Vi vet dock inte vad vi ska göra. Självklart, går det bra med filmen? Ja, jättegärna. Prenumerera, håll inte bra. Ja, tack snälla. Fantastic. Ja, jag tänkte gigantisk film. Jag vet, gigantisk film. Ja. Hello, darling. Hello. Oh, oh finally. Yes. Yeah. Welcome. Yes. Oh, hello, vloggen. Hello. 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 Jag mår bra med det. Say hello. Hello. Ska jag höra Justin Bieber här? Men sluta. Lura. Det är bra, det är bra. Alltså gud, det är som att det ekar här inne. Ja, det är väldigt, väldigt varmt. Alltså ser ni väl likadana kameror? Gör det här stönet igen. Ja. Musikvideo, musik. Åh, gud. Gud, alla är så gulliga. Jag vet inte vad de ska bli framme till. I'm so sorry. Ja, men tisjejer. Berätta, vad heter ni? Frida. Emily. Hur gamla är ni? Ni är så små. Ska ni börja med YouTube? Kanske. Okej, då hör ni av er till mig så hjälper jag er med allt. Kul att se er. Tack, tillsammans. Jag får ta en hälsning till din vlogg. Ja, gör det. Kissy är bäst. Både om en tjej eller kille följer bara henne, för hon är bara bäst. Åh, oh, vad grym du är. Tack snälla. Oh my god. Jag såg Sean Banan. Okej, kom, vi måste ta en fanbild med honom. Oh my god, Sean. Sean, får jag ta en fanbild? Oh my god. Barn, jag flyttar på. Jag ska ta en fanbild. Sean. Åh, titta vem jag hittade. Sean Banan. Åh, oh, där är kameran. Du kan få se dig själv. Åh, nu ser jag mig själv. Har du roligt? Alltså, jag luktar så mycket svett. Det är synd av allt. Svett. Vad sa du till luktar? Svett. Men hallå. Är det bra med dig? Det är kul, svetta. Hur kul har du? Gud, jag bara skriker. Alltså, kolla, ser ni vad det är? Förebot! Vi har släppt det här på VIP-bad. Hello, honey! Hello! Look who's here! Någon som är sjuk. Är du sjuk? Nej, men... Åh oh, gud, du hör min hjärta. Ja, ah, men det är fler. Nej, det är så beskrivet. Ja, alltså den här helgen. Vad gör du nu? Är det mycket här? Nu är jag dabbala. Min lilla älskling! Gud, titta vilken mysig kärlekskram. Ja, vill du också ha en? Ja! Hej, hej. Hallå, Simon. Ja, jag är lite. Kolla, du ser ju dig själv här. Aha, kan inte du berätta vad du ska göra ikväll? Ska du stå på scen? Ja, jag ska leda galan faktiskt. Alltså, det är helt sjukt. Ja. Är du nervös? Ja, vi har bara gått igenom det här en gång, så jag är rätt nervös. Men alltså, du vet väl att du... Eller, vi har inte gått igenom det en gång, men alltså, vi fick börja idag med men, att köra. Men, vänta, nu är jag så här. Är inte det så att du är känd på YouTube? Nej, men alltså... Alltså, han är ju det. YouTube-kanal om det är det du undrar. Hur många prenumeranter har du? 140,000. Kan du... Men Gav, hur många har du då? Mindre. Nej. Jo. Du är typ 200,000. Åh, oh, vad kul. Nej, det är på Instagram. Ja, hur många är det? 115 kanske. Så med tanke på det, då vill jag att du nämner mig i nästa video. Okej, det beror på. Bara, ska jag bara nämna dig? Ja, det är bara så här, i slutet. Bara, kiss är bäst, hej då. Lägger på. Hör, det här är bindande kontrakt. Ja, jag vet. Nej, jag vill inte ta bild. Lugna ner er. Nej, du får inte en till bild då. Ni känner inte att det är lite olämpligt när ni sitter och raggar på varandra medan din pojkvän sitter där borta? Men då, han ska ju ragga på henne. Ja, det är alldeles sant. Du står ju ragga på en snubbe som inte ens vet att du finns än, vad fan. Jag gillar bara jag försöker ragga på dig hur många år som helst och du vet inte ens att jag finns, din jävla kärring. Jag hatar att vi också
Okej hörni, min röst håller på att försvinna. Så nu avslutar jag den här vloggen. Okej, ja, jag låter som en vodka-kärring. Vi ska nu till Lion Bar. Vad ska jag där? Det är där du hänger med. Det där ska vi hänger. Ska vi upp Mikael? Ja, så vi ska ha lite myspy. Så nu säger vi hejdå. Hejdå.